Är du i behov av en ny tjänstebil som funkar både privat och i tjänsten, så har vi Volkswagen Passat från 6 prisbasbelopp. Skulle du vilja ha en bil som är fyrhjulsdriven, automat, så är Volkswagen Passat Executive Edition 190 hästars diesel 4Motion DSG någonting för dig. Den är från 7,5 basbelopp. Då ingår även dragkrok, bränslevärmare, du får läderklädsel, en ergonomisk stol så att du åker bra. Samtliga våra bilar är uppkopplade, så när det är dags för service så behöver du inte ringa oss, utan vi hör av oss till dig. Skulle du vara med om en olycka så kommer systemet ringa upp dig. Vid inget svar så skickar vi ut en ambulans. Displayen i bilen så har vi, är våra bilar App Connect uppkopplade, så att du kan få en spegling från din telefon, använda telefonens kartor, kolla dina meddelande om det kommer något och prata rätt ut i telefonen som en vanlig handsfree. Vem vill du ringa till? Ola Sundén. Mobil. Ringer Ola Sundén. Mobilnummer. Samtliga våra bilar har App Connect. Får du ett sms så läser vårt ljudsystem upp smset och du kan svara med hjälp av röststyrning, så du kan fokusera på vägen istället. Har du några frågor eller funderingar så tveka inte. Hör av dig till vår företagstjänst på Motallan, så kommer vi ut till just ditt företag så ska du få provköra denna bil samt ställa de frågorna du undrar. Välkommen till Business by Motallan.